Hockey 19 mars 2018 klockan 17.09, en vecka kvar till direktkvalet, då gör Mora ett nytt tränarskifte. Mats Lust kliver in som ny huvudtränare, spelarna har inte varit inblandade, säger klubbdirektör Peter Hermodsson. I mitten av januari sparkades Mattias Kallin av Mora, Johan Rosén och Daniel Hermansson tog då över ansvaret. Nu, med bara en vecka kvar till direktkvalet till SHL, väljer klubben att byta huvudtränare igen, vill få in mer resurser. Profilen Mats Lust, senast i Kristianstads IK, tar över huvudansvaret medan Rosén och Hermansson stannar kvar som assisterande. Enligt Sportbladets uppgifter har Moras klubbledning på senare tid haft möten där man diskuterat eventuella åtgärder, och man ska nu ha gått och väntat på att Kristianstads IKs säsong skulle ta slut, vilket den gjorde i lördags. Vi har tagit det här beslutet i samråd med Johan och Daniel. Vi vill inte lämna något åt slumpen nu när det är så mycket som står på spel för klubben och känner att vi vill få in mer resurser. Nu får vi in en tränare som har varit med och kvalat tidigare och som dessutom har stort engagemang för klubben, säger klubbdirektör Peter Hermodsson. Utifrån sett låter det lite radikalt att göra en tränarförändring nu, med en vecka kvar till direktkvalet. Vi tar ju inte bort någon, vi förstärker. Och det mesta vi gör i Mora IK brukar alltid bli tolkat på fel sätt utifrån. Men vi som jobbar i klubben tycker att vi har tagit ett beslut som gynnar oss. Har spelarna känt att det behövs en till röst i båset, spelarna har inte varit inblandade. Vi har ingen spelaranarki i den här klubben, spelarna har fått reda på det precis nu, några minuter innan pressutskicket, säger Hermodsson. Gäller under kvalet, kontraktet gäller under SHL-kvalet, sen får vi se vad som händer. Vi har inte kommit att oss längre än så, varken Mats eller vi vill diskutera framtid. Nu är det ett kortsiktigt perspektiv vi ska jobba med och det här känns som en bra lösning, säger Hermodsson. Hur mycket ökar era chanser att stanna kvar i SHL? I och med att man inte kan plocka in spelare har vi analyserat och funderat kring vad vi behöver göra för att täppa till luckor, så att vi inte missar något vi kan få ångra i efterhand. Att förstärka staben är en bra lösning, sen hur mycket det ökar våra chanser i procent, jag vet inte. Jag tycker vi har goda chanser, vi har ett bra lag och känner oss jävligt positiva inför det här SHL-kvalet. Sportbladet söker Mats Lust. Hockeymania med Sportbladet hela våren. Slutspel, kval, nyheter, Silly här. Hittar du guiderna till SM-slutspelet, herrar SM-slutspelet, damer, kvalet till SHL-kvalet till Hockeyallsvenskan. Här läser du alla artiklar om ishockey, SHL-lagen, lagen i Hockeyallsvenskan, lagen i SD-Vol. Här läser du alla artiklar om varje SHL-lag, Brynäs, Djurgården, Frölunda, Färjestad, HV71, Karlskrona, Linköping, Luleå och Malmö. Mora, Rögle, Skellefteå och Växjö, Örebro. Här läser du alla artiklar om varje lag i Hockeyallsvenskan, AIK, Almtuna, Björklöven, Karlskoga, Leksand, Modo, Oskarshamn, Panten, Södertälje, Tingsryd, Timrå, Troja, Ljungby, Vita Hästen, Västervik. Ladda ner Sportbladets egna app du också klockan 00.20 gratis. Ladda ner Sportbladets app i iPhone.